tillbaka själv, Will. Har ni sett vilken karamell? Och det ringer upp i krysset hos Lasse Johansson. Och Örebro-supportrarna står upp, bockar och bugar och välkomnar. Quenwill tillbaka, vilken etta! Ja, men så kan man göra. Och så ser man ut som att man har plockat frukt i disken på ICA. Så här gör jag varje kväll ungefär. Titta och njut och ta den handledaren. Bam! Upp i krysset. Jaha, ja. 2-0. Quenwill som inte lirat sedan...